riktig lirare, men han har inte varit så högprocent. Titta på den här då. Det är en riktig lirare det också. Murray! Borås står ganska högt upp i banan. Även när de byter så trycker man upp dem. Murray är svårt avslut. Oj, vad vackert med vänsterhanden. Sköten trea. Jag ber om ursäkt för att jag spelar repriser när det är spelsekvensen. Murray! Sin första trea för dagen. Vilken kontroll han har. Tar han ut den, han har ingen, så tar han fart och så kör han igen och så använder han högerhanden. Som sagt var, klassspelare. Nordström stör honom kraftigt. Full fart åt andra hållet. Murray satte nu sin trea, skjuter en ny trea igen! Och jag vet inte de här som är. Nordström hockar lite med vänsterarmen, inte så lite heller, klarar sig undan. Det lyfter ut den till Murray som tar en trea. Torrey Murray! Det försvar driver igenom i mitten igen. Murray söker kontakt. Faktiskt var i Nässjö ett år också. Vunnit SM har han gjort i Sundsvall samtidigt som Murray gör två enkla poäng.